Getting to know others. Lära känna. Lära känna. Hi. Hej. Hej. Hello. God dag. God dag. How are you? Hur står det till? Hur står det till? Do you come from Europe? Kommer ni från Europa? Kommer ni från Europa? Do you come from America? Kommer ni från Amerika? Kommer ni från Amerika? Do you come from Asia? Kommer ni från Asien? Kommer ni från Asien? In which hotel are you staying? På vilket hotell bor ni? På vilket hotell bor ni? How long have you been here for? Hur länge har ni varit här? Hur länge har ni varit här? How long will you be staying? Hur länge stannar ni? Hur länge stannar ni? Do you like it here? Trivs ni bra här? Trivs ni bra här? Are you here on vacation? Har ni semester här? Har ni semester här? Please do visit me sometime. Kom och hälsa på mig någon gång. Kom och hälsa på mig någon gång. Here is my address. Här är min adress. Här är min adress. Shall we see each other tomorrow? Ses vi imorgon? Ses vi imorgon? I am sorry, but I already have plans. Tyvärr, jag har annat för mig. Tyvärr, jag har annat för mig. Bye. Hej då. Hej då. Goodbye. Adjö. Adjö. See you soon. Vi ses snart. Vi ses snart.